Okej, okay, Kevin? Ja! Yeah! Nu är det här på FS! Ja, fy fan vad nice det är! Kan vi skriva festen då? Den är helt amazing! Jag menar, vi kollar folket! Vi är tillbaka! Linda går där! Linda! Linda här! Linda, kan du skriva lite festen här då? Kom och sätt dig! Sätt dig här! Vi har på intervju här! Linda, hon är så antiperson. Okej, okay, Linda. Hon är så jävla full, men hon är på gott humör. Okej, okay, Linda, kan du se, du smäker här Kevin lite dragen om man säger så, va? Med andra ord lite... Nej. Är det så att han är full av glädje eller full av kärlek? Jag är full av kärlek och glädje. Jag tror att han är full av present. Procent. Och kan du definiera ordet procent eller procent? På ölen. Och vad är den drycken? Nu kan jag kolla upp det. Karlsberg. Ja, hur mycket procent är alkohol innehåller? Men ni fick du här. Det var en paus. Som ni ser så håller Linda och Kevin på 4,6. Kan man få ta titt på den här bilden här? Gör det! Ta en fin picture! Här. 4,6, ja. Okej, okay, fortsätt. Yeah. Intervjun fortsätter då. Okej. Okay. Och hur länge har de varit här då? Sen igår kväll. Sen igår kväll. Men det slutar väl idag? Ja, ja, det var riktigt. Vi tältar i sjön. Tältan är där borta. Ja, är det så? Vart ligger den med andra ord? Forsen. Först var vi i Floda, men det var lite boring så här. Kusterna var lite halvsmera. Här är den medium och sen här är det... Vi drar vidare sen. Drar vidare? Ja. Okej, vi är på plats i naturen. Ja. Jag menar ekorrarna. De är det bästa ljudet. Bävrarna. När de bävrar så här. Jävlar mig. Fan, gött. Och har det något historiskt idag, eller? Ja. Det tycker vi inte säga. Besluta nian! Kan vi vara tvungna att betta här då? Vad ska jag betta? Att ni gick ur nian här. Vi gick ur nian. Johan, kom! Du håller på att intervjua här. Sätt dig här, Johan. Johan, sätt dig här. Här har vi Johan Björk. Johan Björk! Känns som Björkmeister. Björkmeister här. Hur mår du, Johan? Kan man få närmare titt på dig? Är du också lite dagen, eller? Linda Gust! Och här kommer andra föräldrar här. Linda Gust, alltså... Här kommer Robin och Robin. Micke och Jenny. Ja, så räcker som att det är slut för mig. Du måste filma för gänget alltså. Nej. Hallå, här kommer gänget också. Du måste filma gänget också. Okej, okay. Kan jag få lite intervju här? Lite intervju, några intervjuer här. Vad tycker du om festen då? Jättebra. Tog du med lite bättre, eller? Ja. Jag hoppas att han tar korten nu så intervjuen är det sluten? Nej, okay. Hur känns det nu då? Det känns jävligt bra, jag menar de vuxna fattar ingenting. Morgondagen, vad ser vi om morgondagen? Imorgon ska jag kolla på film och njuta och sova. Njuta och sova. Framtiden då? Du orkar göra det. Vad ser vi framtiden då? Framtiden ska jag bli ekonomisk elektrikör. Ska du bli? Framtiden ska jag bli polis. Nej. Okej, några sista ord innan vi avbryter. Peace and love. En darrade man.